fast det bara då. Det är något ännu värre. What the fuck is happening? För mycket att begära, va? Yeah. Och du ser allvarlig ut. Drömde du något viktigt? I don't know. Anywho, bara så att det inte blir massa rykten så ska ni veta att jag dumpade alla mina 36 boyfriends i fredags. Yes, independent woman! I'm here for this! Ray, bara självständig! Den var bra, Fris! Ray utan en sugar daddy, det går ju liksom bara inte. Det är ju lika besant som att äta en smörgås utan en gås! Den var bra, den fick man vara rolig! Utan smör, menar jag. Samma gamla husakar. Men vad lustigt att du nämnde just smörgåsar. För när jag och Henry åt smörgåsar i morse, då pratade vi också om det här med rave sexliv. Jag trodde vi skulle plugga idag, hörni. Det enda ämne som jag inte fick underkänt i förra terminen var träslöjd. Och det var bara för att läraren var blind och inte kunde se vad jag gjorde ordentligt. Bitch please, du fick i alla fall godkänt i någonting. Dåliga betyg ska man faktiskt inte skämta om. Henry hade faktiskt jättedåliga betyg innan han blev den bästa eleven i skolan. Ni får i alla fall betyg. På min jävla skola har de straff för alla dåliga elever. 586 dagar kvar tills jag får ta med den jävla rosetten. Stackars mig som måste ha en rosett. Vi skulle bara veta vilka straff det var på klosterskolan. Kom tillbaka när ni också måste kissa norrut för att inte bli helt dyngsura. Vad? Det låter som ett perfekt partytrick ju. Jag vill också lära mig. Okej. Och vi kan skynda oss nu för Henry har faktiskt gjort middag åt mig. Åh, middag! Gott! Vi beställer pizza! No, I'm broke. Jag har middagsplaner. Det är lugnt, vi använder rejspengar. Jag måste lägga av med den där speciella svampen till frukost. Det är dens fel att jag får såna här knäppa drömmar mitt på dagen. Hoppas jag. Kom till papsi. Du kallar det, darling. Fröken Revin, precis i tid för mitt nya projekt. With all due respect, professor Tomte, har vi inte viktigare saker att diskutera än dina projekt? Som vadå? Pengar. Vi har inte ett öre. Och elräkningen ska vara betald imorgon. Jaså? Vad händer annars då? Troligtvis kommer de att stänga av el. After school. Damn, that's some good rooms, huh? Det här går inte. Från och med nu startar ditt nya liv, Osakao. Vänta lite. Det går ju inte. Hurtus har ju tagit sig för två på Carlsberg ikväll. Jävligt tur att jag kom på det. Det var nära det. Osakao! Jesus Christ, Osakao. Stupfull på en onsdagsförmiddag mitt på gatan. That's classy. Excuse you, du gick in i mig och förresten är du hög på svampar så du ska inte säga något. Move, bitch! Wow, snacka om att vara ett levande bevis på att AA inte fungerar. Jag kan faktiskt vara nykter, I just don't wanna be. Om du säger det så. Men det är inte så konstigt att man blir orolig liksom.
That's a weird insult. What's her problem? Ravis? Vilken underbar dag, eller hur? Okej, Rave, berätta vad som hände. Varför dumpade alla dina boyfriends dig på samma gång? Haha, very funny. Det är svårt att förklara exakt varför jag ville bli singel, men... dels för att jag mer och mer på senaste började känna en inre längtan efter frihet och självständighet. Men också för att jag var jävligt trött på att bli kritiserad för mina köttbullar. Okej, if you wanna call that a reason. Du anar inte vad skönt det känns att vara fri. Oh yes, I remember the pain and the suffering. Sluta klaga, du har ju i alla fall Jörgen. Det är bättre än inget. Du tror inte att några av dina ex-boyfriends behöver en rebound? Jo, visserligen, men tror inte att männen vill ha någon med större bröst än den som de var ihop med? Håll dig nu till Jörgen, han är helt okej, Yusakao. Jag hade aldrig stått ut med de där lila byxorna med whatever floats your boat. Fast det är klart, du behöver ju lite experience. Jag mailar dig en lista med telefonnummer, okej? Okay? Bye! Oh, Rafe, du är en riktig kompis. Vad är det för tokigheter du nu hittar på, professor? Befruktade träd i all ära, men senast jag kollade betalar det inga elräkningar. Nåväl, det lär väl bli fart på gubbhelvetet ikväll när han inte kan se på julkalendern. Oh, what the hell is this? Regler för Osaka om du vill ligga med mina gamla ex av Rave. Regel nummer 1, duscha. I hate showering. Jag börjar undra om det här verkligen är värt i alla fall. Regel nummer 2. Läs reglerna på en privat plats så att Jörgen inte kommer på dig med att försöka vara otrogen. Oh please, jag är inte så jävla korkad så att jag... Tjena baby, vad gör du? Jag ska inte driva på jobbet så här dags? Jag har inget jobb. Oh that's right, jag glömde att du är neat. Jag är så dum i huvudet, helt körd, men det visste vi ju redan. Eller hur? Du försöker väl inte vara otrogen mot mig? Men snälla Jörgen, det tror du väl inte på riktigt? Vad tänker jag mig? Det skulle du ju aldrig göra. Du är ju en fin människa. What the fuck is wrong with people today? Du är inte dålig du som har sån tålamod med mig. Jag önskar jag hade din styrka. Toodly-doo! Toodles. This is a weird day. Är det jul igen? Är det jul igen? Det är redan tredje advent och det ser ut som ni får ute. Fuck you, gammal arming! Som vanligt har jag ingen julgran och inga julgranskulor. Så jag får nöja mig med att dekorera eken med papperslappar i år igen. Om jag nu hittar dem. 10 små fingrar dansar ballett med varandra. Kom igen, nu ska jag vara så svårt att knäcka. Danny! Woo! God jul, motherfucker! Jultomten? Well, kind of, fast istället för att ge så kom jag för att ta! Oh, okay, well, sorry, jag har inget att ge. Bye! Har du inte hört att det är mycket roligare att ge än att få? Du har ju så många organ, ett mer eller mindre spelar väl ingen roll? Organ? Prepare! For boobs! Nej, bättre. Nu tror jag äntligen att jag börjar förstå din plan. Professor Tomtea, I think we're back in business. Hej allihop, jag heter Osaka Otsuki. Jag är alkoholist och jag är 0 dagar nykter. Bra, Osaka. Okej, I'm going to Hooters. Inte så bråttom! Du vet att jag har min tillbjudning hemma ikväll och du ska fan inte vara i vägen! Nu går du på AA-mötet, annars blir det ingen jävla blodpudding imorgon! Fine, jag ska bara hämta en grej hos Ray först. Nej, vi har inte tid, jag har scones i hunden! Nu finns det ingen som gillar dina scones. Eller visst. Is somebody fucking in Raves trädgård? Ta fram din iPhone! That's a weird way of having sex. Ew, det är Rave, gross! Det ser ut som en tvärtomtomte, en sån där som tar istället för att ge. Let's kill it! Ja! Kristallkumsson! It's gonna be! Månsyndrom! I know it's gonna be! I know it's gonna be! I know it's
i lagens namn. Julen är till för att man ska få massa skit. Att behöva ge sugepung. Prepare your anus. För jag är Sailor Moon. Men om ingen ger, då kan ju inte någon få heller, förstår du väl? Du kanske ska föregå med gott exempel och börja ge själv. Jag menar, for fuck's sake, det är ju du som är tomten här. Fram i klapparna, subba. Or I will shoot. Men vadå, din handpistol? Okay, that's it. Pew, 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 pew. Oh fuck, I forgot that doesn't work. Det är en repbärare. Vad? Hur vågar du fan helga denna heliga högtid, ditt monster? Det här ska minsan Henry få höra. Jag antar att det är min tur att ge. Så går det när man har varit stygga barn. Äntligen har det blivit artist tid att glänsa. Kan inte ens öppna Pringles-burken, men det är ett monster, sure, no problems. Nice ass, är det pilates eller? Yummy. Holy shit. Behöver nog ta mig en närmare titt. Really queen. En del kanske tycker om att visa sin rumpa offentligt, men min flickväns lilla rumpis är for my eyes only. Är det inte så, Usakao? Huh? Yeah, sure. When it's time to party, we will party hard. Scary. Kill me. Jörgen, gör något för fan! Oh, ja. Yeah. Oh. Det där var för hårknuten. Oh, for fuck's sake! Oh shit! Några fler störningsmoment? Nej, fortsätt du. Då så, langa hit njuren, bitch. Njuren? Ravis? Oh, Ravis? Det gör ont. Nej, du får inte dö nu, Rave. Du skulle ju mejla min lista med telefonnummer, eller hur? Det är svårt att förklara exakt varför jag ville bli singel, men... Dels för att jag mer och mer på senaste börjar känna en inre längtan efter frihet och självständighet. Men också för att jag var jävligt trött på att bli kritiserad för mina köttbullar. Fast det är klart, jag behöver ju lite experience. Jag mejlar dig en lista med telefonnummer, okej? Okay? Bye! Numren då? Då har jag en äntligen. Vem har vi näst på tur? Kanske du där med blått hår? Jag är inte blyg nu, jag tror säkert du har en massa... Oh my god! Hur gick det, Ravis? Mår du bra? Har du den där listan här, eller? Hallå, Ravis? Svara då, Rave. Hallå? Vakna då. Upp och hoppa, det är mitt på dagen. Kan jag smita? Jag har middagsplaner. Nu, är det någonting att ha, eller? Tror inte det. Den här njuren får man ju cash för. Nej. Ravis? Hallå? Vad är det för sur kloakdoft? Rave, hur mår du? Okej, that's it.
No more shrooms. Jag har ju sagt åt dig att sluta med de här svamparna. De är inte bra för dig, säger jag. Ska inte du vara på ditt möte nu? Och för guds skull ta en dusch. Du, min doft har karaktär. Det är en surklar karaktär. Let's go. Vänta lite. Det här är inte bra, Lunis. Jag anar på vargmossen. Så det blir ingen jul idag, det var ju tråkigt. Det gör inget, du vet vad de säger, Tandrevin. Och en stund har hon valskönning i mun. Så det är det som är din plan, skörda njurar för pengar. Det är bara början, Tandrevin. Vad hände? Som jag sa, vi skulle betalt elräkningen. Check shock.